gott folk och välkomna ska ni vara till en jäkla vad det kliar i näsan. Det ska ni vara välkomna till. Till en ny Lucky Block mod. Ja, det är det faktiskt. Här, du det får den här. Inte samma Lucky Block mod. Nej, det är en helt annan. Det här är alltså Spiral Lucky Block. Ja, och då tänker du så här, men varför? Varför heter det spiral? Varför heter det spiral? Ja, det är för att det kan hända saker. Precis, det var den bästa förklaringen. Ser du att det är 3D-struktur på det här? Ja! På de här Lucky Blocksen. Men det de har gjort med den här Lucky Block-modden kontra den andra är att de har lagt till 100 eller 150 nya olika saker som kan hända. När man öppnar dem alltså. Helt sinnessjukt. Om du kollar på den här så ser du att strukturen... Eller så är det bara jag som är full... Nej, den lyser. Blinkar. Den blinkar, ja. Att den blinkar annorlunda ibland. Så plupp, där. Heter den Lucky Block Spiral? Den heter inte Loot Plus Plus. Nej. Nej, okej. Okay. Den heter Lucky Block Spiral Lucky Block. Jag råkar hitta den där när jag tittar i... Ja, men det är sånt man kan få i den här modden. Aha! Ja. Så är det med det. Nu uppdaterar jag min game mode till... Vad heter det? 0. Ja. Så är det bara tuta och köra. Jag tänkte att det står lack 0 på de här. Finns det något annat? Nej, jag försökte uppdatera dem, men det gick inte. Nej, okej. Okay. Så jag tror det bara är de här. I den andra modden så var det ju plus 80 och minus 80 också. Jag tror grejen att... Okej. Okay. Grejen är att de har ju ändrat i den här. Att de har lagt till 100-150 saker som kan hända. Aha. Oh. Här fick jag... Jag fick guldverktyg. Very popular among pacifists. Ooh. Vet du vad jag fick? Nej. Triple spiral lucky longbow. Nej, jag får se. Power 3, punch 2, flame at infinity. Found by Softies FFS. Ah, akta! Vilken jäkla pilbåge! Ser du? Ja, jag ser den. Wow, du skjuter 3 pilar åt gången! Gör jag? Ja! Ja, det gör jag. Helt skönt, inte på mig, Softies! Kolla! Ja, men inte på mig. Här får du en pil. Den var jättestor! Infinity på den, kolla här. Kolla! Står... Står det för dig också, Found by Softies? Found by Softies... Nice, varsågod. Det här är ju en sån sak som de har lagt till i Spiral Lucky Block. En sak som de har adderat. Ja. Nej! Vad var det där? Ore revealed. Den visar ores. Det vet jag inte om den gjorde. Jag tror man skulle haft den i en grotta faktiskt. Ja. Det är ingenting. Nej! Nice. Oj! Det är döden! Wow! Hör du på? Wow! Han kommer efter mig, Softies! Ta pilbågen! Han one-shotar mig! Han... Sköt du bara nu? Jajamän. Vart tog han vägen? Han flög ner här. Alltså... Grim hette han. Hör du melodin? Ja. Som blev när han spånades? Ja. Ja. Han har thorns. Jag låter han vara. Kan vi stänga av musiken på något sätt? Ja, music. Ja, jag gör så här. Jag stänger av musiken. Han är typ odödlig. Så, jag stängde av musiken för det där var helt sjukt irriterande. Så. Oj, nu har jag ett hjärta. Oj, Softies, kolla här nu då. Jag har ett hjärta kvar. Kolla! Kolla! Här ligger det saker. Vadå? Bröd, kol, järn, rail, melonseeds. Jag ska bara göra en grej. Jaha. Jäkla musiken är kvar. Ja, jag stängde av. Här kommer den till sån! Wow! Hur var det man skrev nu igen då? Oh snap! Kolla i den här! Här fick jag en stack med bottle enchanting och så massa wither skeleton huds. Huds? Wither skeleton. Ja, du fick en till sån där konstruktion. Ja, kolla här. Plupp, plupp, plupp. Ooh. Oj! Oj! Vad hände där? Jag fick det där huvudet. Jag fick det här huvudet, kolla. Varför fick jag det huvudet för? Yoshi Jack. Och den här hette... Cutes. Nej, kolla Killer Bunny, akta dig! Jag tar den! Gör det med bågen. Ta den med bågen.
Aj! Pilen studsade tillbaka på mig. Åh, oh, glas! Här fick jag den här grejen! Glass crafting table och glass furnace. Stäng av musiken, jag hör ingenting. Nej, jag säger ju det. Stäng av den skiten. Nej, det hjälpte inte. Nej. Crafting table och glass furnace. Vad gör man av den då? Ingen aning. Vad man använder? Inte en blekast aning. Oj! Slänger du ut lite skit här jag hade mitt inventory. Fick jag också en sån här konstruktion. Varför får jag de här huvudarna? Kan du sluta och ge mig huvuden nu? Jag har inte gett dig några huvuden. Nej. Det var en massa trä. Usch, det vill vi inte ha. Det var tråkigt. Ja, det var tråkigt. Oj! Ah! Nej, softis! Han får sand på sig. Nej, är du instängd? Ja, jag får hamra mig ut därifrån. Look up, stod det. Fuck that shit. Du skulle... Wow! Oh! Det är fryslagga! Det är fryslagga, den där trihälten. Det var creep... Det var det där. Åh, jag fick någonting i den där. Men jag... Vad är det här? Vad är det här? Vad fick du? Tankard. Nej, jag fick massa miniblock fick jag. Det fick jag med. Kolla här. Kolla här. Minikaktus som jag inte kan sätta ut. Jo, det kan jag. Och det där vet jag inte vad det är. Jag fick en mini emerald ore. Och så fick jag... Kolla på de här. Det här är ju huvuden. Ja, det är det. Min vart lite failad. Det står minilogg. Ja. Men den ser ut så där. Den vart lite fail. Den som hade minilogg skinnet har bytt skin. Kan du vart är zombien är död? Ja, bra. Nice. Ja, den dödade jag. Och nu blir det en till sån här konstruktion. Ooh. Less OP mystery potion. Is it luck or is it not? Is it luck menar jag. Vad fick jag? Jag fick 4 extra hjärtan och massa bra saker. Vad är det här då? Ooh. Well, there's your problem. Nej, är det en ser, det är en sån... Nej, det är en barrier. Jajamän, är det är en barrier. Är det. Oj! Vad är det där? Pixie! Det är XP-bullar. Oj! Men softies. Vad fan? Du hoppar rakt in i mina pilar. Det gjorde jag, ja. Jag skulle skjuta Pixie. Pixie. Jag fick en Pixie. Pixie är ju XP, softies. Nej, det är ju fladdermus. XP. Det är fladdermus med XP på. XP. Pixie. Vad är det här då? Super. Det här tycker du om. Nej, whip it! Ja. Nu dör jag! Vad gör du nu? Jag hjälper dig. Så. Det var sand, softies. Ja, det var sand. Ja, det var det faktiskt. Åh, kolla här. Kolla här. Plupp. Nej! Yep. Nej! Nice. Jag hörde bara hur det började fräsa. Ja, jag såg. Det gjorde jag. Oh! Oh, snap! Åh, jävlar vad stor! Oh, shit! Cumbersome Crimson Cutter. Smite 5, Bane 3, Knockback 1, Fire Aspect 4, Efficiency 10, Silk Touch, Unbreaking 2. Det var ju sjukt! Du, kolla här vad jag fick. Det står så här, Luck 100, Spiral Dungeon står det på den här. På den där pengen. Oh! Gå ner då. Okej. Nice. Ska vi gå åt samma håll? Fan, den är så stor den där ryxan softies. Jajamän. Öppna på den då. Oh, det var nog inte så bra. Nej. Jag dödade den. Nej, jag hade en blaze där. Den såg jag inte. Oj. Sådär. Fortsätt då. Den öppnar nya gångar. Ser du det? Så fort man tar den här, kolla nu, plupp, så öppnar den nya gångar. Aha! Fan vad coolt. Det här lär man ju bli loss. Wow, kolla! Wow! Coolt! Pengar? Nej, en nyckel! Okej, ta jag den. Jag fick en nyckel. Det är massa guldpengar, eller silverpengar. Silverpengar, du vevar runt med den där. Oj, ja, just det, jag har en silk touch. Ja, vad hände där? Vad hände där? Nej! Nej, men jag har silk touch. Jaha, okej. Oj! Kaker! Kakor! Oj! Ännu mera! Nej, bort med det där! Ja, så. Så. Det här är... Men alltså, fortsätter det här hur länge som helst? Det var det jag tänkte på. Finns det någon gräns på... Wow! Vad gör du? Aj, men du! Ja.
Så blev det faktiskt. Nej, men du, Jakob. Ja. Det var lite farligt där. Det kom fyra spåner så här. Jag tror att oj, kolla. Headless Horseman. Oj. Ja. Oj. Han hade jätteknockback. Oj, vad arg han är. Han flyger. Jag springer hit bort. Han har thorns. Ja, jag springer hit bort. Han såg elak ut. Han har också musik. Kolla här. Vad? Sharpness 2, Smite 2, Knockback 2, Looting 2, Unbreaking. Vart är du? Jag är där man spånar. Ja, här. Där är. Spiral. Nej, han är där borta. Kolla. Spiral Lucky Buck. Lucky Buck. Lucky Buck Sword. Det ser cool ut. Ja, jag springer och tar honom. Men han har thorns. Ja, men vi tar han. Jag dör ju av att skjuta på honom. Ja, men så. Han dogade. Woo! Kolla vad han droppade softies. Okej. Okay. Triple Spiral Lucky Longbow. Mm. Och kolla på den här. Oh yeah. Wow. Kolla på chestplaten. Vad är det på den? Fire Protection 4, Blast Protection 3, Projectile, Thorns, Unbreaking och Strength. Och Strength? Ja, Strength. Nice. Strength. Jag slängde nyckeln. Fortifying Spiral Lucky Helmet. Ja, sätt på det då. Projection 1, Blast Protection 1, Projectile Protection 3, Unbreaking 3, Health Boost Health 2. Jag fick fyra extra hjärtan. Åh, men vilken fina mogullika. Vad är det här då? Kolla då, is it lucky or not? Jag fick absorption. Oh, yeah. Nu vart det osynlig. Ja, jag fick massa bra saker. Jag fick absorption 5 på en potion. Då får jag... Wow, jag fick... Fick jag? 10 extra hjärtan fick jag. Oh, snap. Kolla. Oh, nej, varför? Oj, vad händer? Här har du spiralen, den jag pratade om. Spiral Lucky Block. Okej. Okay. Att det är en spiral du får hoppa upp på. Och sen är den... Vad är det där uppe? Ett lapisblock. Gud vad tråkigt. Ja, det var tråkigt. Jag fick massa såna här... Lucky Creeper! Slängde jag av. Så. Vimpit. Ja. Jag dödade han då. Nej, men det är ju Lucky. Nej. Det står ju där. Ja, men det är han säkert inte. Döda han. Tror du ja! Låt han sprängas då. Han droppar någonting! Vad droppade han? Lucky Gunpowder med Fortune 1! Nice. Nice. Åh, kolla, oj. Han har diamantblock på toppen. Vadå han? Nej, vad händer nu? Oj. Vad händer där? Whip it? Ja. Det är ju sådana där ifrån Mario. Så här kaktusar som går. Ja, men kom de ner från dig? Ja. Varför fick jag den här? Oj! Nej, vad händer här? Det är en gast! Vart är? Sitter jag i en gast? Ja, jag dödar den. Jaha, okej. Du satt i en gast. Ja, det var inte så trevligt. Nej. Vad men de där? Här var ju ja, jättejobbiga. Kolla, Ride Me! Den lilla grisen ville... Oh, kolla här! Master of Spiral heter han. Oj, jävlar, han var arg. Aj, vilken knockback han har! Han var rätt snabb med. Han var jättearg. Nej! Jo, det var han faktiskt. Varför får vi spåna i ett vattenhål hela tiden? Jag vet inte. Jag flyttar spån. Gör om. Så. Åh, oh, nu sitter han fast där! Kom döda här. Han! Ja, jag ska döda han. Kan. Nej, jag... Kom igen då! Så där. Droppar han. Han droppar helmet. Den tar jag. Ja, det är klart. Ja, men du hade ju helmet. Ja. Ja, ja. Oh. Ja, men det är klart. Vad fan, jag får göra massa skit hela tiden. Vad är det för slime? Drar ur den här skiten, det vill jag inte göra. Åh, nej! Whip it! Ja. Var? Subject Softies FFS. Nej, det stod någonting på den här, jag inte läsa. Åh. Subject du... preserved in ice and ready for testing, står det. Aha! Tittarna får pausa videon. Oj! Vad gjorde du nu? Nej, det är sån här huvuden igen. Jaha. Vad sa du? Tittarna får pausa videon. Här jaha, står för att se vad det står. Ja, jag sa ju det. Subject is... Ja. Oj. Nej! Jag fick massa små huvud. Jag fick en unlucky villager. Steven the Defender. Han säljer ett träsvärd. Muddy Sword. Jag får med Smite 5, Bane 5, Knockback 1, Fire 1. Kolla! Muddy Bow, Muddy Fishing... oj! Vilken jättehög. Men vi har Steven the Defender som hjälper till.
Steven the Defender. Ja. Ja, han hette det, Steven the Defender. Oj, vad fick du upp? Vadå? Du fick upp ett block. Nej. Jo. Jo, Super Spiral Furnace. Det måste jag kolla. Ja. Det var inte alls någonting. Men vad? Är det bara snygg eller? Ja. Typ. Vad heter de? Super Spiral Furnace. Men de måste ju heta... Kan den... Ah, yep. Oj! Det var Grim. Oj, kolla här! Steve! Vad fan var det här? Har du satt den här i backen? Va? Jaha, det var... Okej. Okay. Det var ett... Jag väntar på Steve här ska fixa biffen. Steven the Defender menar du? Ja. Oh, jag kommer. Vad är det där Grimmen? Jag vet inte, men han kanske droppar någonting. Bra, ska vi testa dödan? Jag tror inte vi kommer att lyckas med det. Jo då. Nej, jag tror inte det. Jo då. Nej, jag tror inte det. Jo då. Tänk de om han droppar sin... vad heter det? Så det där Reaper-svärdet. Reaper-svärdet, ja. Ja. Let's kill him. Let's kill him, sa. Han ger ju skada så fort man träffar honom. Ja, det är ju för att han har Thorns. Nej! Han lär ju... Hade du knockback på den där, eller? Ja, då är du med. Det är ju likadana. Nej, är det det? Knockback. Punch 2, ja. Jag har punch 5. Okej, okay, så skyller du på mig. Ja, det... Ja. Tomte. Tomte, more, far till sina barn. Du dör jag snart. Ja, det gör ingenting. Jag vill veta... Jag vill veta om han droppar den där. Nu springer jag fram till den och skjuter, slår han med svärdet istället. Gör det. Kom här! Kom här, kom här, kom här! Kom här, kom här. Nej, men du kan inte gå mitt framför! Droppa han någonting? Droppa något. Någonting droppar han. Åh, oh, kolla här! Kolla här! Han droppade... Shoes of Death. Okej. Okay. Pants of Death och Hood of Death. Oh yeah! Hur mycket thorns är det på de där grejerna? Thorns 3 på hooden. Thorns 3 på byxorna och ingenting på skorna. Ingenting? Alltså inget alls? Jo, massa saker men inga thorns. Oj! Fick du en spiral? Aj! Wow! Yeah, oj! Ja. Jag dog här faktiskt. Sharpness 4, smite 3, knockback 1, fire 1. Var det på svärdet? Power 3. Det är inte samma. Det är inte samma på svärden. Eller du, på grejerna. Du, jag har fått någonting. Vänta, det här måste vi titta på. Vänta, jag måste bara teleporta till dig. Ja, teleporta. Teleport, Chris, we be two softies, FFS. Oj, det gick inte det. Vänta, slash, är det bara TP? Slash TP är mitt namn. Skriv S och tabba. För det är det snabbaste. Det är det faktiskt. Ja, där. Så nu hör du höra någonstans. Där är det. Jag fick det här. Ja, men det fick jag förut med. Vad är det? Det måste vara ett huvud. Ja, ja, det är det. Oj. Nej! Ut! Och... Oh, men... Nu fick jag en ore revealer. Vad är det här för spånplatta? Has custom drops. Whip it. Ja? Vad är det här för spånplatta? Spånet blir ju flyttad. Nej, ja. Varför spånar det här? Nej, men det här är ju dungeonen. Nej, taket vart lagat igen. Det här är ju dungeonen, softies. Taket vart lagat när du gick in. Ja, men det var för att jag slog sönder en sån här grej. Men du, nu fick jag en sån här ore revealer. Ska vi kolla vad det är för någonting? Ja, ta den här då. Nej, du måste göra det underground, står det. Men vi är underground här. Ja, men du gick ju uppifrån. Ja, men tror du inte att det är... Här, nu är vi underground, ja. Jag lär ju inte... Bra där. Bra. Jag lär ju inte se det där. Nej, här. Ja. Mm, nice. Jag sa ju det. Att det skulle vara där det faktiskt fanns år. Det finns ju inget år här inne. Jo, det finns järnår rakt över huvudet på oss. Jaha, ja det gör du. Gjorde det. Och vad hände nu? Nu gjorde du någonting så att du lagade någonting. Jag hade sönder en sån lucky block. Ja, för då fixar den rummet nämligen. Gjorde du den? Ja. Oh. Jag fick Boots of Flame. Det gjorde du, ja. Feather Falling 4, Blast Protection 2, Projectile Protection 4, Thorns 1 och Inferno 1. Inferno! Kolla nu, du fick en sån lucky block, Spiral. Och vad är det där för snygga block? Va? Varför? Du vart ju jättesnygga block ju. Ja, jag vet faktiskt inte. Men kolla på mig!
Åh, du brinner ju! Kolla! Kolla! Vänta. Du, det är ju Candy Block Softies! Ta av dig dem där! Kolla här! Ja, ska jag ta av mig skorna? Ja, skorna. Ta av dig skorna. Då tar jag ju skorna! Nej, men skit i det, kolla här! Här får du gingerbread, och så får du spiral lollipop. Pepparkakor? Ja, och så får du blue candy block. Det var de där fina blocken. Ah, vad är de, det? De lyser, man, tror jag. Kan man äta den här? Nej, jo. Jag fick speed i en halv minut. Det är nog sockret som gör att du får speed, tror jag. Finns det inget vatten här någonstans? Nu. Alla böckerna, softies! Böcker? Oj! Vet du, jag har en skitcool utmaning vi kan göra en gång. En challenge. Ja. Ah, det är lampor. Att om man till exempel skulle köra detta, man har, låt oss säga att man har 30 stycken. Oj, pestkontroll här inne. Nej, men du. Så att man har att man får 30 block eller någonting. Ja. Sen har man dem och sätter ut dem och gör som vanligt. Ja. Sen får man använda det man får ut av de 30 blocken emot varann. Ja, det kan man göra. Men att bygga ett hus. Och den som bygger det roligaste huset eller finaste huset. Aha, du tänker så. Ja, så tänker jag. För man får ju massa block. Du får ju massa... Oj. Jo. Du får ju massa block hela tiden. Men om man inte får någon block av det? Ja, men det får du ju garanterat. Men om man inte får det? Oj. Men det får man ju. Men om man inte får det? Man kan ju ha otur. Då tror jag att man får det. Oj. Där var det blommor. Nej, kolla Mario-grejerna! Då gör vi på med skorna! Ja, jag tror nog att man får... Inte kom närmare mig här nu. Men jag vill få koll på dem där bara. Jag tror nog att man får... Jag tror faktiskt att man får block oavsett vad man gör. Tror du? Jag är ganska så säker på. Hej, bobbar! Stackars, hör du inte hur de gråter? Jo. Vad händer om vi hoppar ner i vattnet med det här? Jag vet inte. Vad fick du? Jag fick en massa diamanter och emeralder och det. Aha. Oj, där fick jag ett diamantblock. Mm. Här är en ore revealer till. Jag tänker inte använda den igen, för jag vet, det hjälper ju inte. Det händer ju ingenting. Jag fick en enchantad bok här med... Vad står det? Caring for your scythe, står det. Vart är det någonstans? Nej, det var inte enchantade. Det står massa grejer i den här. Jaha, där är du. Jag har annars massa enchantade block ifall du vill ha. Nej, jag har. Massa enchantade... Alltså, böcker. Ja. Oj. Oj, nu laggar det till här. Ja, det är de jävla huvudarna som laggar. Wow! Mr. Rainbow. Nu har jag inga blocks kvar, så vi tackar gärna för oss idag. Eller? Ja, det gör vi faktiskt. Tack så mycket för att ni kollade. Glöm inte att trycka på tummen upp. Fan, vad händer? Ja, det har varit... Den där. Ah. Oj. Oj. Glöm nu inte trycka på tummen upp för Lucky Block. Glöm heller inte prenumerera ifall ni inte redan gör det. Så syns vi helt sonika i nästa avsnitt. Glöm, ni får gärna skriva i kommentarerna också ifall ni har några idéer på vad vi kan göra med Lucky Blocks. Vilka challenges och sånt vi kan göra. Ja, det finns säkert massor. Race är ju en utav dem. Men skriv gärna i kommentarerna. Ha det gott nu. Hej då! Hej då! Hej då!